dia, Paulish. Não, eu fico. Street life. Ah, vai lá, vai lá. Yo! Bra! Kom igen nu, Ludvig! Första bangen idag! Pedalstall! Yeah! Oh! Oh! Hur mår du, Paul? Jag mår. Hej, ett åt i bank. Åh, oh, Nicole LC. Oj, oj, oj. Yo. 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 Så ja. Yo. Yeah. Oh shit. Hey. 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 Yeah. Jag ska gå och kolla lite här bara och tänka tillbaks hur fadmin en gång var. Livet suger just nu. Vila i friden, det är det enda jag kan säga. Fucking rest in peace alltså, det är fan jobbigt här. Nej, det här är sorgligt alltså, det är riktigt jävla sorgligt. Det står så här: rest in peace Fadderbyn överallt i hjärtan. Det är liksom, det här är mitt andra hem som bara försvinner.